Jag ska använda, jag jobbar i 1389, uppgiften 1389. Därför vi skulle rita linjerna i samma koordinatsystem. Vill ni använda min räknare? Eller, ja, det får ni bestämma. Då så. Vi ska börja med A. Y är lika med negativ 3 betyder att här är punkten negativ 3. Så det här är linjen. Alltså det går igenom den. Så om jag ritar den så går det så. Det är ingen lutning. X är lika med 1. Det betyder att det här är 1. Det betyder att lutningen är odefinierad. Det är för stor helt enkelt. Så har vi x är lika med 1. Och c, y är lika med x. Det betyder att vi har ja, de är lika och går upp. Och går upp 1. Och den, varje gång x går till höger så går vi upp ett steg också. Och det går igenom origo då, om man säger så. Och då tittar vi den gröna linjen. Där är den. Så följer vi den. Och så när x är 0, det är y är 0. X är 1, y är 1. X är 2, y är 2, det enklaste. Den här, ni måste göra om till. Kanske jag kan skriva det till k-värde, k-form. Så att det blir så här. Behöver ni inte den, så plus 4x. Plus 4x där också. Så har vi 2y. 2y är lika med 4x plus 2. Och så om vi dividerar alla med 2 så får vi y är lika med 2x plus 1. Och det betyder att vi ska börja med ettan där. Där börjar vi. Och sen skulle vi gå upp 2 steg varje höger. Ett steg till höger. Och 2 steg uppe. Exakt samma så. Om jag ska göra det här nu då. Visa till er hur det ser ut. Så ska det se ut. Det är inget mer vi kan göra. Det är bara den som vi skulle göra. Rita den. Ibland uppgifterna är så pass enkla så att man undrar ibland vad de vill. Men så enkelt, det var den som de vill. Och jag har använt GeoGebra som sagt.